Jag tänker att då inleder vi mötet nu med ett varmt välkomna till det här årsmötet för Föreningen Rätten till en värdig död. Det är en vacker vårlördag. Vi får vara väldigt tacksamma för att så många ville ändå vara med och lyssna. Jag heter Rolf Alsén. Jag är styrelseledamot. Vill du vara med så har du din där. Stäng av mikrofonen allesammans. Jag är styrelseledamot, jag är läkare och etiksakkunnig i Region Värmland och befinner mig vid Klarälvens strand denna dag. Det är en stor glädje och ära för oss att få hälsa doktor Erika Preissig som föredragshållare på det här årsmötet. Jag ska kort bara presentera henne och sen får hon fördjupa presentationen själv. Vi kommer att ha en översättning av Erika kommer att hålla sin föreläsning på engelska och vi kommer att ha en översättare. PM Heinemann som översätter åt oss. Erika är familjeläkare i Schweiz. Hon upplevde för nu 15 år sedan hur hennes far dog efter en tidssvår sjukdom och fick hjälp att dö på ett värdigt sätt. Det här betydde mycket för henne och efter en tid så anslöt hon sig till Dignitas i Zürich och arbetade med dem ett tag för att sedan 2011 grunda en egen organisation, Life Circle, i syfte att erbjuda möjlighet för människor att få kontroll över sin egen död och utöva sitt självbestämmande i livets slutskede. Till denna Life Circle finns nu också kopplad en stiftelse som heter Eternal Spirit Foundation. Erika ska få berätta mer om det här. Hon ska få berätta mer om sitt arbete som inte har varit alldeles enkelt alltid. Förstås, hon har varit utsatt för åtal och vi kommer att få höra om detta. Och därmed, Erika, så är det en stor glädje för mig att få överlämna ordet till dig. Varsågod. Thank you so much for this wonderful introduction. Tack så mycket för den här fantastiska introduktionen. I would like to welcome you to my information about assisted dying. One thing is 100% sure. We all have to die sometime. The only question is when, where, and how we die. Jag skulle vilja välkomna er alla till den här lilla informationsmötet om dödshjälp. Det är en sak som vi kan vara 100% säkra på och det är att vi alla kommer att dö vid någon tidpunkt. Frågan är bara när, var och hur vi dör. People are not afraid of dying. They are afraid of suffering. Människor är inte rädda för att dö, de är rädda för att plågas. Everyone must be allowed to choose how he is going to die. This is a human right. Before the Foundation Eternal will go to fighting for the right to die until every person on this world can die at home and the way he wishes. Alla måste få tillåtelse att välja hur de vill dö. Det här är en mänsklig rättighet och av den anledningen så kommer stiftelsen Eternal Spirit att fortsätta kämpa för rätten att dö till dess varje människa här i världen kan dö hemma på det sätt som han eller hon önskar. I have been working within assisted dying for the last 16 years. I have learned within this time that there is only one bad thing about assisted dying. Jag har arbetat med dödshjälp under de senaste 16 åren och jag har lärt mig under den här tiden att det bara finns en sak som är negativt när det gäller dödshjälp. It is inhuman when people have to travel to Switzerland in an unbearable health condition just to have a peaceful death. This suicide tourism must stop. Det är omänskligt för människor att tvingas resa till Schweiz med väldigt svåra hälsotillstånd bara för att kunna få en fridfull död. Den här självmordsturismen måste upphöra.
And the suicide tourism will only stop when every person is allowed to have assisted dying at home in his home country. Och det här självmordsturismen kommer bara att upphöra när varje enskild människa har tillåtelse att få dödshjälp hemma i sitt eget land. On this slide you see a study about age and gender of people who have died with our organization. You see that mainly high-aged people choose assisted dying. Och på den här bilden så ser ni en studie om ålder och kön på de människor som har dött med hjälp av vår organisation. Och ni ser att det är huvudsakligen människor i hög ålder. So people must take responsibility for their whole life. Why should they not take responsibility for their death also? Människor måste ju ta ansvar för sina egna liv genom hela livet. Så varför skulle de inte också kunna ta ansvar för sin egen död? You see on this slide, men choose assisted dying less than women. Men kill themselves more often by unaccompanied suicide and often fail. Vi ser här på bilden att män väljer dödshjälp i mindre utsträckning än kvinnor. Män begår självmord i större utsträckning alldeles ensamma och i många fall så misslyckas de här försöken. There is another study. On this study you see that far too many people at very high age suicide themselves. Again you see the red bars with the men. A suicide at high age is always well reflected. It is an old age rational suicide. I den här studien, där ytterligare en studie, så ser vi att alldeles för många människor i hög ålder begår självmord. Och självmord i hög ålder speglar en, så att säga, ett rationellt självmord på grund av hög ålder. So my opinion is that this is a human tragedy. These people need to have the right to die in peace and safety with assisted dying. Och enligt mig så är det här en mänsklig tragedi. De här människorna behöver ha rätten att dö i lugn och ro och i trygghet med hjälp av dödshjälp. Where are these two old people going to? It is so good to help each other. Vart är de här två äldre personerna på väg? Det är alldeles utmärkt. Man kan hjälpa varandra. Their way will split up. At the end of life, there are three possibilities. De kommer att gå skilda vägar i slutändan. I slutet för livet så finns det då tre möjligheter. To die with palliative care is one possibility. To die with assisted dying is the other possibility. And to die with starvation to death, a third one. None of these three ways is better than the other one. Det är de tre möjligheterna. Det är att dö med hjälp av palliativ vård, att dö med hjälp av dödshjälp eller att dö genom att svälta sig till död. Så ingen av de här tre metoderna är bättre än någon annan. The important thing is to get information about to get information and then to have the choice between one of the three ways. But without legalization, there is no choice. Det viktigaste här är att få information och sen ha valet mellan de här tre. Men utan legalisering så finns det inget sådant val. So, we do need more good hospices. And we need legalization of assisted dying all over the world. Så vi behöver fler hospice eller center för vård i livets slutskede. Och vi behöver legalisering av dödshjälp över hela världen. But how is it in Switzerland? In Switzerland, the law is too open. Almost no regulations, which causes problems.
Men hur är då situationen i Schweiz? Där är lagen alldeles för öppen att tolka. Det finns nästan ingen reglering och det här orsakar problem. The most important regulations are that the person to die must be of sound mind and must open the perfusion himself. Den viktigaste bestämmelsen är att personen i fråga måste vara compos mentis och måste öppna själva kranen till lösningen själv. And the person to help must not earn more money than in his usual profession. There are no further safeguards by law. Dessutom så får personen som bistår inte tjäna mer pengar än den vanligtvis gör i sin yrkesutövning. Det finns inga ytterligare juridiska säkerhetsåtgärder. I am facing a court case at the moment. I will be in front of the court in 2 weeks time. This is the worst that can happen to a doctor who would never do anything against the law. Jag har själv personligen blivit stämd inför domstol. Jag kommer att stå inför domstol om 2 veckor. Och det här är det värsta som kan hända en läkare som aldrig skulle tänka på att bryta lagen. But without clear regulations, doctors can run into problems and so they refuse to help with assisted dying. Men utan tydliga bestämmelser så kan läkare få problem och därför är det många som vägrar att bistå med dödshjälp. Germany, Austria and Spain have legalized assisted dying and they are working on a good law at the moment. Why not have a law for all countries together? Tyskland, Österrike och Spanien har legaliserat dödshjälp och de arbetar nu på att få fram god lagstiftning inom området. Och varför skulle vi inte kunna ha bra lagstiftning i samtliga länder? The Association of Doctors in Switzerland called SAMW has created these regulations, but they are not law in Switzerland. Den schweiziska läkarorganisationen SAMV har tagit fram en serie riktlinjer, men det är alltså inte juridiskt bindande, det är inte någon lag i Schweiz. So first, the person asking to die must be of sound mind. Second, he must suffer from an incurable or unbearable illness. Till att börja med så måste personen i fråga vara compos mentis, han får alltså måste vara klar. Han måste också lida av en obotlig eller outhärdlig sjukdom. Third, the patient himself decides if his suffering is unbearable. Och den tredje punkten är att det är patienten själv som avgör om dennes lidande är olidligt eller outhärdligt. This might be astonishing for some people, but I think it's a good thing because only the person who is suffering can say whether this suffering is unbearable. Det här kan låta märkligt för många människor, men jag tycker det är helt logiskt att det är personen själv som avgör huruvida lidandet är outhärdligt. And the fourth point is that he must not be influenced by any other people. Den fjärde punkten säger att personen i fråga inte får vara påverkad av andra. The wish to die must be of long duration and he must be informed about possible treatments. Önskan att dö måste också ha varit långvarig och personen i fråga måste informeras om möjliga terapier eller behandlingar. Then we have the people with psychiatric illnesses. In case of mental illness, assessment by a psychiatrist is needed, but it is possible to have assisted dying. Och när det gäller fall när en person har en psykiatrisk åkomma så måste det hela utvärderas av en psykiater, men det finns en möjlighet att få dödshjälp. And the family members must be informed about the wish to die.
These guidelines are respected by all organizations in Switzerland. Och slutligen så måste familjemedlemmarna informeras om personens önskan att dö. Och de här riktlinjerna respekteras av samtliga organisationer i Schweiz. And here you see what is needed for assisted dying in Switzerland. Most important is your mental capacity. A person who has lost his capacity cannot ask for assisted dying in Switzerland. Och här är de, här är det vad som krävs för att kunna få dödshjälp i Schweiz. Det viktigaste är att den mentala tillståndet, en person som är non-compos mentis eller har förlorat den förmågan, kan inte begära att få dödshjälp. To kill a person who is not of sound mind would be euthanasia, and this is forbidden in Switzerland. Att döda en person som inte är compos mentis eller vid sina sinnesfulla bruk skulle utgöra eutanasi, och det är förbjudet i Schweiz. You have seen, it is not the doctor who tells if the suffering is unbearable. It is the patient. So even people with several minor illnesses of old age can ask for assisted dying if their suffering is unbearable. Som sagt så är det inte läkaren som avgör om lidandet är outhärdligt. Det är patienten själv. Så även människor med flera stycken mildare ålderskrämpor eller sjukdomar kan begära dödshjälp om de anser att deras lidande är outhärdligt. But I can tell you it is much better to die at home than to die in a foreign country. Men jag kan säga så mycket att det är betydligt bättre att dö i hemmet än att dö i ett annat land. So I say, let's stand together and fight for legalization of assisted dying and good guidelines to keep doctors safe when they accept a wish to die. Så låt oss stå tillsammans och kämpa för en legalisering av dödshjälp och goda riktlinjer som ser till att läkarna är trygga när de accepterar en patients önskan att dö. My opinion is, yes, we all have to die. The question is how, when and where we will die. Min åsikt är att ja, vi kommer alla att dö. Frågan är hur, när och var vi dör. So let us have choice, not only for good palliative care, but also for assisted dying and starvation until death. Så låt oss se till att vi har ett val, inte bara att välja bra palliativ vård, men också att kunna välja dödshjälp eller att svälta sig till döds. We all have taken responsibility for all our life. We must be allowed to take responsibility for our death too. Vi har ju alla tagit ansvar för våra liv genom våra liv, och vi måste också kunna ta ansvar för vår egen död. I would like to explain shortly the difference between life circle and the foundation eternal spirit. Jag skulle också lite kort vilja förklara skillnaden mellan Life Circle och stiftelsen Eternal Spirit. When an organization accepts assisted dying, I think they should do something for a good life also. När en organisation accepterar att erbjuda dödshjälp så bör de också kunna bidra till ett gott liv. And this is why someone who would like to die must be member of Life Circle. And within Life Circle, try to do something for life quality, to be able to go back into life. Så att när någon som önskar dö måste då därför vara en medlem av Life Circle och inom ramen för den organisationen arbeta för att förbättra livskvaliteten och kunna återvända till livet. And if there is really no possibility to make life quality better,
then the person can apply for assisted dying with the foundation Eternal Spirit. So Eternal Spirit is for a good death and Life Circle is for a good life. Men finns det ingen möjlighet att förbättra livskvaliteten, då kan stiftelsen Eternal Spirit bistå med dödshjälp. Så stiftelsen arbetar för en värdig död och Life Circle arbetar mot förbättrad livskvalitet. And I myself, I do love to live. So for all of you, I say, first of all, stay healthy and in the end, have a nice, beautiful, peaceful death. I wish this to all of you. Jag själv älskar att leva, så främst av allt vill jag att ni håller er friska och i slutändan att ni får möjlighet till en värdig och fridfull död. Det är vad jag önskar er alla. So this is what I like to tell you shortly, and please ask questions. Och det här är vad jag ville säga i korthet, och nu öppnar jag gärna upp för frågor. Och jag kan säga, jag kan ju försöka fördela ordet kanske. Jag ser att Ellis Wollner har räckt upp handen. Ni ser att ni har en längst ner, så finns det möjlighet att välja olika reaktioner. Och då finns en av reaktionerna att man räcker upp handen. Om ni gör det så kan vi svara på frågor i tur och ordning. Först, so I see that Ellis Wollner has raised her hand. You can see at the bottom of the screen you can choose between different reactions. And if you do that, then we can answer your questions. Okay, I'll take, I have two questions and I'll take them in English. The first one is, you said that in case of mental problems, there has to be an assessment by a psychiatrist, but at the same time, the person has a right to assisted death. So what is the purpose of the assessment and what can it lead to? That's the first question. Förlåt, kan jag ta den först då bara? Jag har två frågor, jag ställer dem på engelska. Den första är att du sa att personer med psykiatriska problem måste utvärderas av en psykiater, men samtidigt så har de rätt till dödshjälp. Vad är i så fall syftet med själva utvärderingen? For example, if you do if you try to suicide yourself, a psychiatrist will immediately say you are depressed. Depression is a psychiatric illness. So the psychiatrist might say you are not of sound mind. If you have a depression and any other psychiatric illness, you might not be of sound mind, which means if you're really not of sound mind, you will not be able to have assisted dying. But the psychiatrist, we have two very good psychiatrists and they respect your wish to die. So if you are of sound mind, they will say, yes, of course, you know what you're doing and you are allowed to die. Thank you. Om man person försöker på självmord så säger ofta psykiatern att det beror på depression och depression är en psykiatrisk eller en psykisk sjukdom och då är det ju inte i den här sinnesfulla bruk. Men om man då har depression och inte är i den här sinnesfulla bruk, då kan man inte få dödshjälp. Men vi har två stycken väldigt duktiga psykiater som utvärderar och som också respekterar patientens önskan. Så om du är vid den här sinnesfulla bruk så har du rätt till dödshjälp. Sounds like a bit of a circle, but all right. My second question, you mentioned that you had run into some type of legal problem, and I wonder if you would care to share with us what kind of a problem that is. Det låter lite som ett cirkelresonemang. Min andra fråga rör det här som du nämnde, att du hade fått juridiska problem, och vi undrar om du är villig att dela med dig och berätta lite om de problemen. You see, this is just the problem that I was just telling about. A lady with a psychosomatic illness tried to kill herself. And then she got the diagnosis of depression because she wanted to kill herself. And at that time when she wanted to die with assisted dying, I couldn't find a psychiatrist. So I gave her assisted dying anyway without psychiatrist. And this is why the public prosecutors opened a court case against me,
they told another psychiatrist who has never seen the lady. Sorry, can I just step in? Sorry. Ja, det här var problemet som jag berättade om, det som jag nyss berättade om här. För det här rörde en kvinna som hade en psykosomatisk sjukdom och försökte begå självmord och fick då en psykiatrisk diagnos av depression och kunde inte få dödshjälp. Och jag bistod, jag kunde inte få tag på någon psykiater själv, så jag bistod henne ändå i det här utan psykiatrisk utvärdering. Och därför så åtalade då staten mig för detta. Please. So the public prosecutors engaged a psychiatrist who has never seen the lady, and reading papers of years before, he decided that at the moment of assisted dying, this lady was heavily depressed and not of sound mind. Och åklagarna i det här fallet anlitade då en psykiater som aldrig hade träffat den här kvinnan i fråga, utan istället läste igenom journaler sedan flera år tillbaka, och sedan drog slutsatsen att vid ögonblicket då hon ville få dödshjälp så var hon inte vid sina sinnesfulla bruk. So, you know, we need good psychiatrists who are willing to judge people with a psychosomatic illness, with a beginning dementia, with a depression, because they are all of sound mind and they must be able to access assisted dying. Vi behöver bra psykiater som är villiga att bedöma personer med psykosomatiska symptom eller som demens eller depression, och som ändå kan vara vid sina sinnens fulla bruk. I have a question, Rika. Can you hear me? Yes. One of the most quoted or repeated arguments against medical assistance or aid in dying is the slippery slope argument. Yes. En fråga, Erika. En av de mest använda eller citerade argumenten mot dödshjälp rör ju det sluttande planet. This means the fear is that if we accept it, more and more people want to die like this. Mm. Och rädslan är ju här att om vi accepterar dödshjälp så kommer fler och fler personer att använda sig av det. You know, the experience of all organizations in Switzerland and of 35 years is that there is no slippery slope. Men erfarenheterna från Schweiz efter 35 år är att det inte finns något sådant slutande plan. I have done assisted dying in many nursing homes. My big fear as a doctor is when I do assisted dying in nursing homes, other very old people will know about it. And they will also want to die. But we never had only one person who also wanted to die because someone else in the nursing home died in peace with an assisted dying. Och det jag har varit rädd för är att jag har arbetat med dödshjälp och bistått med dödshjälp på många olika vårdhem. Och det jag var rädd för är att när jag gör så får andra på det här vårdhemmet reda på att någon har fått dödshjälp och att de då själva skulle vilja dö. Men jag har aldrig någonsin varit med om att någon på samma vårdhem där någon fick dödshjälp själv ville använda sig av dödshjälp. To finish my question, Erika, just one thing more. I happen to know that in the Netherlands, the NVVE, which is more or less the corresponding organization to RTVD in Sweden, in the Netherlands, the membership, the number of members in NVVE is 170,000. Kan jag få avsluta min fråga bara, Erika? För jag vet att NVVE i Nederländerna, som är en liknande organisation som RTVD, vår organisation här,
Och jag vet att Nederländerna så var antalet medlemmar i NVVE 170 000. This shows how much people want to have this choice. But it is also important to know that when we give the green light, people would be eligible. Only one third goes into an assisted dying. Two thirds die a natural death, knowing that they would have this possibility and they have a better life. Det här visar ju hur oerhört mycket människor vill ha möjlighet att göra det här valet. Men vi ska också komma ihåg att när vi ger grönt ljus till dödshjälp så är det bara en tredjedel av dem som får grönt ljus som använder sig av dödshjälp. Och två tredjedelar dör en naturlig död med vetskap om att de har det här valet och därför får en bättre livskvalitet. Jag kan säga att vi har tre personer som vill ställa frågor. Den första är Alexander Johansson som har ställt en fråga i chatten. Jag vet inte, PM, ska du läsa upp den kanske? Översätta. Yeah. So we have three people who would like to ask questions, and Alexander Johansson has asked one in the chat, and the interpreter will read it. Yes. Yeah. About your the prosecution, do you now believe that you did everything right? And secondly, what will happen if you are convicted? Rörande den här, det här åtalet, är du fortfarande övertygad om att du gjorde allting rätt? Och nummer två, vad kommer att ske om du döms? I am 100% sure that I did do everything right. And the proof that I did everything right is that the first court case about this case took place 2 years ago. And I was... judged not guilty, but the public prosecutors does not accept, so there's another on the next higher level, but I hope it will turn out the same as not guilty. Jag är 100% säker på att jag gjorde allting rätt, och bevis för det är att i den första förhandlingen för ungefär 2 år sedan så förklarades jag icke skyldig. Men åklagarkammaren har i det här fallet har inte accepterat det utan överklagat, och jag hoppas att det blir samma utfall även i det här målet. Can you tell me there was another part of the question? Det var ytterligare en fråga. What will happen if you are convicted? Ah. If I was convicted, nothing would happen, because if I was convicted, we would take it to the next higher court. You have three stages in Switzerland, and until the highest court has made his decision, the person is judged not guilty, and there are no restrictions at all. Om jag skulle dömas så kommer ingenting överhuvudtaget att ske, för då kommer vi att överklaga till nästa instans. I Schweiz så finns det tre instanser. Och det är inte förrän högsta domstolen har beslutat om man är skyldig som man förklaras skyldig. Fram till dess är man oskyldig och har inga restriktioner. Okej, nästa fråga, eller nästa person som räckte upp handen var Adam Westerberg. Kanske kan avmuta och ställa din fråga. So the next person raising their hand was Adam Westerberg. If you would like to unmute your microphone and ask your question. Yes, my question is, in most countries in Europe, including Sweden, there is now a very high debate against suicides and such things, and therefore a lot of political parties are afraid to speak against the right to choose to die. Do you believe in, I don't know if you know Sweden particularly, but in the world, is there a movement pro or against the right to die at your own free will? Are you believing the world is getting, you know, better or badder? No, ja, min fråga är, de flesta EU-länder så pågår en omfattande debatt om självmord, och många partier vågar inte prata öppet om dödshjälp. Jag vet inte om du känner till situationen i Sverige, men i världen i stort finns det en rörelse som arbetar för rätten att kunna dö av egen vilja. Blir situationen bättre eller sämre rent globalt?
Skulle du kunna ställa frågan på svenska? Fråga Erik. Sorry. I think it is getting better in all countries. Jag tror det blir bättre, allt bättre i samtliga länder. And do you know the problem is that the baby boomers are getting older. And when we have the baby boomers come into their 80s, the baby boomers did not accept to follow rules when they were young. And they will not accept to follow rules when they are old. So the pressure for wanting to decide myself will be greater in the coming 10 years. So I think it will advance like it advanced in Austria and Germany and Spain. Ja, problemet är ju här att 40-talisterna, de blir ju allt äldre, och när de når börjar nå 80-årsåldern och äldre, de, när de var unga så accepterar de inga regler, och då kommer de inte att acceptera några regler när de blir äldre heller. Så att jag tror att det kommer att bli ett ökat tryck på att människor ska få bestämma själva, och det kommer att växa under de närmaste 10 åren, och jag tror att vi kommer att se saker och ting gå framåt precis som det har gjort i Spanien, Tyskland och Österrike. Okej, nästa som har räckt upp handen är Stellan Velin. So ja. Next person wanted to ask a question was Stellan Velin. Ja, tack så mycket. Jag tar på svenska. I Sverige är ett vanligt argument mot dödshjälp i någon form att de som vill dö är influerade av andra och att de är rädda för att ligga andra till last, och därför är det inte riktigt frivilligt. Har ni haft den diskussionen i Schweiz? Thank you. I'll ask this in Swedish. In Sweden, there's a common argument against assisted dying that those who wish to die are being influenced by people around them, and that they don't want to be a burden to others. Have you had a similar debate in Switzerland? Oh, yes. We're having this debate all the time. And the people who are working with assisted dying, we see that people are not pushed into death. They are not pushed into assisted dying, but they're held back by other people. Within the 16 years that I have been working with assisted dying, and within the 35 years that Exit is working with assisted dying, we never had a case where somebody was pushed. Family members want to hold people back because they like them. The reality is not that they are pushed into death. Så alltså, vi har den här debatten hela tiden i Schweiz, och de som arbetar med dödshjälp har sett att människor inte alls utövar några påtryckningar på de som önskar dö, utan tvärtom försöker hålla dem tillbaka. Under de 16 år som jag har arbetat med det här, under de 35 år som organisationen har funnits, så har vi inte stött på något fall av påtryckningar av familjemedlemmar, utan tvärtom, de vill ha dem kvar därför att de tycker om dem, de vill att de ska fortsätta leva. You know, I'd like to say something about it also. I had a person, a very old man with very crippled hands. He could almost not walk anymore. He couldn't clean his bum. And he was in a nursing home. And he said, I want to die. I do not want to give all my money to this nursing home. I am not well looked after. Can you translate? Yeah. Just a minute. Jag skulle vilja säga någonting ytterligare här, för jag kände en mycket gammal man som hade svår, som inte kunde använda sina händer, hade svår artrit möjligen, kunde inte arbeta, han kunde inte ens torka sig själv efter ett toalettbesök, och han bodde på det här vårdhemmet, och han sa att han ville dö, och när jag dör så vill jag inte att några av mina pengar ska gå till det här vårdhemmet, för de har inte behandlat mig särskilt väl. And when he says I have earned my money to give it to my children. I do not want to give it to the nursing home. This is one reason why I want to die. This is a problem for me. Och han sa att när jag har tjänat mina pengar själv under alla år, och nu vill jag ge dem till mina barn och inte betala det här vårdhemmet. Och det var en av anledningarna, sa han, till varför han ville dö. And then this man said, look,
I am living in the fourth floor of the nursing home. Either you give me a peaceful death or I do it myself and jump out of the window. If he really wants to do it, I think I do not have the right to not to give him this possibility if he's well reflected and he is of sound mind. Och sen sa mannen att jag bor här på fjärde våningen på det här vårdhemmet. Så antingen kan ni ge mig en fridfull död eller så hoppar jag. Och om man verkligen vill så har inte jag rätten att förvägra honom den här möjligheten till dödshjälp. Så länge han har reflekterat över den här frågan och han är vid sina sinnes fulla bruk. So it is not a good reason to want to die. If you don't want to give the money to the nursing home, and it is not a good reason to die if you say, I don't want to be a burden to my children. But sometimes I think, what would I do if I was 90 and lie in a nursing home? And then I do not have the right to say, I don't want to be a burden to my children and I don't want to spend my money in the nursing home. It is my decision. I'm thinking for myself also. So I have a little bit of problems not to give assisted dying to such people with these reasons. And these are not the only reason. They are very, very badly ill. Det kan man säga att det är ingen god anledning att dö, att inte vilja ge pengar till ett vårdhem eller att kunna säga att jag inte vill vara en börda för mina barn. Men ibland frågar jag mig själv, om jag var 90 år och bodde på ett vårdhem och inte hade rätten att säga att jag vill inte utgöra en börda för mina barn eller jag vill inte ge mer pengar till det här vårdhemmet. Vad skulle mitt beslut vara? Jag tänker utifrån mig själv också. Så det är ett problem att inte kunna bistå med dödshjälp till personer bara för att de har uppgett de här anledningarna. Och det är inte den enda anledningen förstås, de är också väldigt, väldigt svårt sjuka. Okay. Ja, nästa person som vill ställa en fråga är Staffan Danielsson. The next person who would like to ask a question is Staffan Danielsson. Ja, jag följer upp Adam Westerbergs tidigare fråga. Jag har arbetat med de här frågorna i 15 år, bland annat i Sveriges riksdag, och jag är alldeles övertygad om att det bara är en tidsfråga innan Sverige och övriga länder i Europa kommer att ha en rätt till dödshjälp. Och vi ser nu att det händer saker världen över, USA, Kanada, Nya Zeeland och länder i Europa. Och min fråga är egentligen, Schweiz är lite nyckeln här, ett land som har gått före. Hur känner ni av det här trycket från folk som kontaktar er, både för att själva få hjälp eller för att ta del av era erfarenheter? Känner ni att det händer saker och växer väldigt konkret? Well, I'd like to follow up on Adam's previous question. I've been working on these issues for 15 years, among other things, in the Swedish Parliament, and I do believe that it's only a matter of time before we will introduce a right to die. There is a lot of things going on right now in countries like the US, Canada, and New Zealand, and in other European countries as well. And Switzerland is the key country here in that it has been leading the way. How do you feel this? Any of this pressure, both in those who contact you for help, but also for learning from your experience? Are things happening? Is the pressure growing? I think the pressure is growing a lot. There are more people who are brave enough to speak out and to tell about their wish to die. I think even the pressure is growing onto Switzerland to have better guidelines.
And this is what I wanted to tell you within my speech. There could be guidelines which are worked on in Germany, Austria, and Spain now. And maybe we find some guidelines that would be good enough for most countries. Switzerland is a little bit different to the Benelux countries, but maybe we need a translation first. Ja, yeah. Yes, thank you. Jag tror att det är ett väldigt starkt ökande tryck här. Det är väldigt många som är modiga nog att ställa sig upp och tala offentligt om sin önskan att dö. Och trycket ökar även på Schweiz att ta fram bättre riktlinjer. Det var det som jag ville ta upp i mitt tal här, om de riktlinjer som är under utveckling i Tyskland, Spanien och Österrike till exempel, som kanske skulle kunna implementeras även i andra länder. Och Schweiz är ju lite annorlunda, lite mer annorlunda än Benelux-länderna i det här avseendet. So in the Benelux countries, they know euthanasia, which is not allowed, not accepted in Switzerland. And Switzerland only knows assisted dying, not euthanasia. And the big difference between assisted dying and euthanasia is that with assisted dying, you have to kill yourself. And I think Switzerland only has 1.5% of all deaths which are assisted dying, which is very low, only 1.5%, because people have to do it themselves. They have to kill themselves. And this is a little bit more difficult than euthanasia. The Benelux countries are between 4% and 6%, which is quite a lot more. And I, as a doctor, I would not like to kill somebody. I am willing to give the person the possibility to do it in safety and in peace. But I myself do not want to kill some other people. If they do it themselves, that's okay for me. I give them security, but I don't do it myself. And I'm happy that Germany, Austria, that they are doing a law for assisted dying and not for euthanasia. I Benelux-länderna så används eutanasi. Det är inte lagligt i Schweiz, utan det är endast dödshjälp som är lagligt. Och den stora skillnaden mellan de två är att med dödshjälp så är man personligen, så tar man personligen sitt eget liv. Och i Schweiz så är det bara endast 1,5% av de som dör som använder sig av dödshjälp, vilket är mycket låg siffra. För att människor måste göra det på egen hand, och det är betydligt svårare än att använda sig av eutanasi. I Beneluxländerna så är det 4-6%, så det är betydligt mer. Och som läkare själv så vill jag inte ta någons liv. Jag är villig att ge människor möjligheten till att göra det själva i trygghet och frid. Men jag kan inte ta deras liv själv, utan det måste de göra. Och jag är glad att det i Tyskland och Österrike nu diskuteras lagstiftning kring dödshjälp och inte kring eutanasi. Okej, om Staffan var nöjd med den frågan så går vi vidare till Ellis Wollner som har en fråga till. So if Staffan is happy with that answer, we'll move on to Ellis Wollner, who has another question. Yes, and it ties in with what we've just been speaking about, because I was going to say that two jurisdictions with the most experience are Switzerland and the state of Oregon in the United States, and both have only assisted dying, while Canada, which is a more recent case, only the last 6 years or so, they also allow the doctor to administer the medicine. And the interesting thing is that, if I understand correctly, in Canada, almost everybody requesting assisted dying is asking that the physician actually do an injection or something rather than having to swallow the medicine themselves. And it's, as I understand it, assisted dying has become very, very accepted by the population in Canada. And their parliament just a few weeks ago extended the, you know, the areas that one could have assisted dying.
Ja, det har en fråga som berör vad vi just har pratat. Sorry, jag har en fråga här som berör vad vi just har pratat om. För det finns två jurisdiktioner med ganska omfattande erfarenhet på det här, och det är Schweiz och Oregon, delstaten Oregon i USA, där de endast tillåter dödshjälp. Medan Kanada, ganska nyligen, det var väl 6 år sedan, de tillåter att en läkare administrerar medicinen. Och om jag kommer ihåg det här korrekt så ber nästan alla i Kanada om att en läkare ska injicera medicinen istället för att de ska svälja den själv. Och dödshjälp har blivit allt mer accepterat i Kanada. I deras parlament för några veckor sedan så utökade man dessutom de områden för vilka dödshjälp skulle kunna vara aktuellt. I think you should not have to swallow a thing like this medication. They always have accidents in Oregon because people take the medication home. And if you drink this medication without taking anti-emetic before, then you will vomit it incredibly. And the medication is very ugly, very bitter, not good to take. It is not made to put into the stomach. I think the medical aid in dying, like Canada knows it, is much better. But you can also apply sodium pentobarbital by intravenous means. LifeCircle only works with intravenous means. But the patient itself has to open the perfusion. And I think in Canada, in all countries where the doctor applies the medication, it looks as if it was much easier for the patient. And this raises the number of assisted dyings. Whether this is good or not, I do not want to choose. Jag tycker att man inte ska behöva svälja den här typen av medicin. Det är ständiga olyckor i Oregon för att människor tar med sig den här medicinen hem. Och om man dricker den utan att först dricka någon slags antiemetika för att förhindra uppkastningar, så kan man kräkas upp den igen, för att det här är inte någonting som är tillverkat för oralt intag, men det är väldigt, väldigt bitter att svälja. Så att få medicinsk hjälp att dö är då en bättre lösning. Man kan också använda sodium pentobarbital intravenöst. LifeCircle använder endast intravenösa lösningar, men det är patienten själv som så att säga öppnar tillflödet. Och i Kanada och i samtliga länder där läkare då administrerar dödshjälp, så verkar det vara lättare för patienterna, och antalet patienter som begär dödshjälp ökar. Huruvida det är bra eller inte, det är inte någonting som jag kan uttala mig om. Okej, nästa som vi ställer en fråga är Staffan Bergström. The next person to ask a question is Staffan Bergström. Jag skulle vilja veta hur LifeCircle ställer sig till svårt neurologiskt sjuka personer, till exempel med ALS, som inte kan med sina händer öppna en intravenös infusion. I would like to know what the position is of LifeCircle concerning people with severe neurological conditions, say ALS, when the patient are unable to open the infusion themselves. We do have a lot of people with tetraplegia, and they can only move their head, or sometimes they can only move their tongue. By accident, with a break of the neck, or by motor neuron disease, ALS. And there we have a little machine, and we can put the machine beside their head, and they can push with their head, or they can even go like this and push the little stick with their tongue, and the perfusion falls open. The only moment that we cannot help at all is the locked-in syndrome, when they can only move their eyes. There you would need a computer to release the perfusion.
But this is the only moment that we cannot help with the locked-in syndrome. All others are able to open it with this little machine with a stick. Vi har patienter som har tetraplegi, alltså de är helt förlamade, kan endast röra huvudet eller tungan. Det kan vara på grund av olyckor, att man har brutit nacken, eller det kan också vara sjukdomar som ALS. Då har vi en liten apparat som vi lägger bredvid huvudet och patienten kan då använda sig av huvudet eller till och med tungan för att öppna tillfället av den här lösningen. Det är bara människor med locked-in syndrom, alltså som är helt, som inte kan röra någon kroppsdel, som inte kan hjälpa, för då skulle man behöva, de kan röra sina ögon, men då skulle vi behöva en dator som då kan styras av ögonen för att öppna tillflödet. Det är det enda exemplet på de som inte kan hjälpa idag. Annars så använder vi den här apparaten. Tack. Nästa fråga kommer från Rolf Alsen som inte lyckas räcka upp sin hand, men han har bett länge om att få ordet. Thank you. Next question is from Rolf Valsen, who were unable to raise his hand there, but he's been asking to speak for a while. Yeah, there's no hurry. There is no hurry. Thank you very much, Philip, and thank you very much, Erika, for your inspiring presentation. There's so many questions in the air now, so I don't know where to start. As a colleague of yours, physician and GP, I can understand your hesitance towards the Benelux model. It is difficult, and there may be a slippery slope there. It's not easy to say, but it's possible. I'm teaching medical students and young training physicians in becoming psychiatrists about suicide, and I can recognize a circular way of thinking emerging in them, which I'm trying to counteract. Sorry, I must stop here so you can translate. I will follow. Thank you. Tackar. Tack så mycket. Det är ingen brådska här. Jag har gått om tid. Tack så mycket för en väldigt inspirerande presentation. Det var många frågor som jag var upphov till. Jag är också kollega. Jag är läkare och allmänläkare. Och när det gäller Benelux-ländernas situation så kan det ju, som du pratar om, finnas ett sluttande plan där. Problem med det. För jag utbildar medicinstuderande i psykiatri om självmord. Och jag kan se ett slags cirkelresonemang utvecklas där. Yeah, they tend to reason this way because a person's want to die and or perhaps then commit suicide, the person must be depressed. And because the person is depressed, she wants to make suicide. Mm-hmm. And you get the perfect circular reasoning here. We can see it here in Sweden too. We can see it even in the what's happening now to Staffan in his the charge against Staffan from the controlling agency. And I think that's a very dangerous way of thinking about this. It would exclude suicides which are more rational if you tend to think that way. So that's one. It's just a comment, Erika. Then I want to make a question, but I'll stop here so you can translate. Can I just ask, you said it excludes suicide as the rational choice. Was that what you said? Yeah, that's what I said, yeah. Yeah. Jo, därför att de tenderar att resonera på följande sätt, att eftersom någon vill dö och därför kanske försöker begå självmord, är då deprimerad. Och det är därför som de försöker gå självmord. Och därför blir det en slags cirkelresonemang. Vi ser det här i Sverige och vi har sett det här i åtalet som har växt mot Staffan till exempel. Och jag tror att det här är ett farligt sätt att tänka på det hela. För det exkluderar självmord som ett rationellt val. Jag undrar om du har en kommentar på det. Så har jag en fråga också som du vill ställa. Maybe you could comment this first, Erika, and then I can take a question too. You know, one of our psychiatrists who are judging our members was working about 30 years ago on abortion. So he was trained as a psychiatrist to judge women who wanted to have an abortion and kill their growing baby. Those times in Switzerland, you had to see a psychiatrist before you do the abortion. And he says, what is the difference between abortion and assisted dying?
when you have an abortion, you kill your baby and you have to go on living with it and you don't know whether you will be in good shape or you will feel very guilty. When somebody takes his own life, he must also reflect it well, but it is his own life and he is not going to live on with this, what he did. He must think about his family members who are then going on to live with his death. But I was amazed how this psychiatrist compared the abortion and the assisted dying. One is at the beginning of life, one is at the end of life, but it's still a baby which has no voice and is not ill at all. And in the end of life, we have somebody who is very ill. And in my court case, this is the main problem, that the psychiatrist says she wanted to die and she had a wish of long duration and very intensive, which means that she must have been severely depressed. And that's not right. Mm. And, you know, in the end, the jurisdiction said, if we have a look at it from the jurisdiction... Sorry, Erica, can I just speak? Yes. Interject. Jag kan berätta att en av våra psykiatrer som bedömer våra medlemmar och deras önskan, att han arbetade för 30 år sedan med aborter. Så han hade utbildat sig som psykiater och hans jobb var att utvärdera kvinnor som ville utföra en abort. För på den tiden så måste man träffa en psykiater innan man kunde göra en abort. Och han säger, vad är egentligen skillnaden? Om man gör en abort så dödar man sitt barn och då måste man leva med det. Antingen får man hantera det på ett bra sätt eller så kanske man har skuldkänslor. Och när man tar sitt liv så måste man också reflektera mycket över det valet. Vad innebär det här livet? Även om personen i fråga inte kommer att fortsätta leva så kommer familjen att få leva med det här beslutet. Och jag tyckte det var ganska fantastiskt hur han jämförde abort och dödshjälp. En av dem precis i början av livet och en mot slutet av livet. Det ena rör ett barn som inte har någon sjukdom och som inte har något att säga till om i det här. Och det andra rör en människa i slutet av sitt liv som kan vara väldigt, väldigt svårt sjuk. Och i mitt fall, det här åtalet emot mig, så säger den här psykiatern för åklagarsidan att den här kvinnan sedan länge ville dö och hade en intensiv önskan att dö. Och det i sig själv innebär att hon var svårt deprimerad. Och det här är inte rätt typ av resonemang. Please. So in my court case, the problem was that in the end, the judges said, if you look at it from the lawyer's way, this person was 100% of sound mind. If you look at it from the psychiatric way, she might have been depressed and be not of sound mind. But, you know, this is a pat situation. And who is right? I'm sorry. Sorry, Erica, what did you say? It was a what situation? Pat. We call it pat. Chest, you know, pat. Oh, okay. Okay, yes. So there's only black and white, nothing in between. And who is right? Nobody knows. The psychiatrist would have had to be able to see the person alive. And I'm 100% sure he would have judged her of sound mind. But that's the problem of the psychiatrists. Det här är problemet. I mitt fall till exempel så var problemet i slutändan att domaren sa det att ur ett juridiskt perspektiv, ur advokatens perspektiv, så var den här personen vid sina sinnesfulla bruk. Men ur psykiaterns perspektiv så kan personen ha varit deprimerad och inte vid sina sinnesfulla bruk. Och det här är så att säga en pappsituation om man så vill. För att jag är övertygad om att om den här psykiatern hade träffat personen när den var i livet, så skulle jag 100% säker på att han hade bedömt henne som att vara i sina sinnesfulla bruk. Men det här är ingenting som är svart eller vitt. Det är frågan är vem som har rätt. Det är en gråskala här emellan. So when I want to do a living will and I want to give my fortune to a cat's home,
and my children will not have any hereditary, I go to a lawyer. And the lawyer says, I'm of sound mind and I can do with my money what I want. And then I want to decide that I want to die. All of a sudden, the lawyer is not enough. I have to go to a psychiatrist. I can't understand this. Så till exempel om jag vill göra ett levande testamente eller skapa ett levande testamente när jag är i livet och jag bestämmer mig för att lämna hela min förmögenhet till ett hem för hemlösa katter och att mina barn inte ska få ärva någonting, då räcker det med att jag går till en advokat som då avgör att jag vill sina sinnesfulla bruk och jag kan besluta precis hur jag vill med mina pengar. Men om jag vill ha dödshjälp så är inte en advokat tillräckligt, utan jag måste då också besöka en psykiater. Och jag förstår inte varför, vad det är för skillnad här. Can I follow up with a short question only, Erika? It was very interesting to hear you present the relation between Life Circle and Internal Spirit Foundation. And I think that you may be unique in this idea that there is a first step which should be an attempt to restore life quality. Mm-hmm. And the second step then would be the final decision to end life. Now, I would like to hear from you. So how do you work with this first step? Which ways are there to improve life quality, wish to live in a person in this situation? And close to that is, do you think that is sometimes successful? Yes. Yeah, that's my question. Ja, alltså jag tyckte det var väldigt intressant i din presentation när du förklarade relationen mellan Life Circle och stiftelsen Eternal Spirit. För det är en ganska unik tanke här när man arbetar med att försöka återställa livskvaliteten och förbättra livet på olika sätt och endast i slutändan ta beslutet om dödshjälp. Hur arbetar ni med det här första steget? På vilka sätt kan det finnas att förbättra livskvaliteten och förhöja viljan att fortsätta leva? Och tycker och hur många lyckas med det här första steget? Och tycker du att det är en framgångsrik metod? So one of the very important points that make people want to die is loneliness. Loneliness cannot be a reason to die. And when they come to Life Circle, and we see that if we give them more social contact, or even if somebody is still living in a house alone and they need to go to a nursing home and they don't want to go to a nursing home, so they want to die. And we can give them a person who is living with them, a carer, 24-hour carer who lives in one room of the house. Then all of a sudden they want to go on living. I had a patient, she was 92 and she wanted to die, and she accepted to try at least for 1 month with such a lady who was living with her. And now she's happy. She comes to my surgery and she says, the first thing she says is, I do not want to die. And before she came and said, why can I not die? And you know, such things make such a big difference. And then there's also some medical treatment that... Sorry, Erika, if I may. Yes, of course. En väldigt viktig poäng här att en stor anledning till att människor vill dö är ensamhet. Och det ska aldrig vara en anledning till att vilja dö. Och när de då kommer till Life Circle kan vi hjälpa dem att få fler sociala kontakter. Till exempel någon som bor ensam i hemmet och inte vill flytta till ett vårdhem utan istället vill dö. Vi kan då till exempel tillhandahålla en vårdare som bor med dem i huset 24 timmar om dygnet, och det utgör också en social kontakt, och då vill de plötsligt fortsätta att leva. Jag hade en patient som var 92 år, en kvinna, som accepterade efter lite övertalning att ha en sådan person som bodde tillsammans med henne. Och nu mår hon betydligt bättre, mycket lyckligare och vill inte dö. Så hon kommer in till kliniken och hälsar på mig. Och det första hon säger är att jag vill inte dö.
Och tidigare så var den första frågan hon ställde, varför kan jag inte få dö? Så att det blir en väldigt stor skillnad. Please. Some medical conditions, who can help? There was a man with two tumors in his liver. And as a doctor, I know that there can be a chemoembolization done. And in the country where he lived, it was not done. So he had enough money to go to the USA and have this treatment done. And he's healthy. And he's so happy that he didn't die then. Sorry. Så finns det vissa medicinska behandlingar som man kan sätta in också. Jag hade en patient, det var en man som hade tumörer i levern, och som läkare så kände jag till att det fanns en viss cellgiftsbehandling som kunde fungera. Den fanns inte tillgänglig i det landet där han levde, men han hade tillräckligt med pengar för att kunna resa till USA för en behandling, och idag är han glad och nöjd med livet. Bra, tack. Nästa person som vill fråga är Gabor Tiroler, som har väntat länge. Thank you. Thank you. The next person who would like to ask a question is Gabor Tiroler, who's been waiting for a while. Well, no problem waiting, because I'm very much, of course, impressed and interested in all that has been said by the contributions. And also, thank you very much, doctor. I am not a doctor. I'm not a medical doctor. I am a teacher, retired in public health. But I have seen quite a lot of this problematic in my work, including a lot of people dying. You have really spanned a very wide scope, indeed, both purely medical and within medicine, technical and psychiatry, and also from the very individual and subjective even perception of the situation to the family. And you have also touched on, of course, society. I would like to take that perspective, if you allow me. I am thinking of this situation where the individual as such is not directly, let's say, very ill, or even, let's say, very unhappy, but the situation is around the person is kind of, let's say, hopeless or moribund. I recall the old novel, which many of you may have read, by Neville Shute, On the Beach, or Strand. You know, there are people there who know that they will die within 6 months from radiation, from the nuclear war, but they still go on living and plant an apple tree, thinking that, well, somehow that is a human instinct. I would like to ask you then, doctor, please, how do you look upon this situation? I don't think it's completely unrealistic that we may, mankind, or many of us, or most of us on this planet, face a situation whereby we are doomed within a limited time span, let's say 6 months, nuclear war, environmental catastrophe, etc. Do you see this as a reasonable, or let's say tenable argument for the medical profession, doctors, to help people to die in this situation? Thank you. What? Yeah, sorry. Yes, we have to translate. Inga, jag har inga problem att vänta. Det har varit väldigt intressant det som har sagts här och folk har bidragit med. Så jag vill tacka så väldigt mycket för det. Jag är inte läkare, utan jag är lärare i folkhälsa, pensionerad. Men jag har sett problem i mitt jobb, och inklusive människor också som har dött. Du tar ett väldigt stort grepp på hela den här frågan. Du tittar bara på det medicinska perspektivet och sociala subjektiva perspektiv när det gäller familjen och även samhället i stort. Och jag skulle vilja ägna mig åt det perspektivet lite. Det finns ju situationer där en individ kanske inte är direkt sjuk eller ens olycklig, men att situationen kring personen i fråga framstår som ganska hopplös. Och jag vet inte om ni kommer ihåg romanen On the Beach, där människor vet att de kommer att dö av strålning efter ett kärnvapenkrig, men ändå planterar äppleträd
och försöka leva normalt. Hur ser vi på den situationen? Jag skulle säga att det är inte orealistiskt att gissa att det är många människor på den här planeten som kan ställas inför en situation där vi vet att vi kommer att dö inom sig 6 månader på grund av kanske ett kärnvapenkrig eller en omfattande miljökatastrof. Ser du detta som ett hållbart argument för läkare till exempel att bistå människor med dödshjälp? Please. This is a difficult situation. It sounds like you want to die because you want to be sure that you will not suffer. You're not really suffering yet, but you want to prevent yourself from suffering. And this is why you want to die. We do get such people. If you Google Jacqueline Jenkel, you will find this lady who does not want to get old and would like to die because she's afraid of getting older. This is a very difficult situation. You know, if there was a nuclear war and we know that we're all going to die in a horrible way, maybe, difficult to say, but maybe I would be happy to have my little thing of sodium pentobarbital, and I would wait until I really start suffering, but then I would be happy to be able to swallow it. Even without the nuclear war, we do have people who are not very ill, like Jacqueline Jenkel, but they do not want to get older. They do not want to wait for the stroke or for the brain hemorrhage, and they are afraid they could lose their mental capacity suddenly. And this is the reason why they want to die. For me as a doctor, I find it a pity if they are youngish is 75, below 80. If they are over 85, there is no discussion. I let them go, because if I don't and they have the stroke, I am responsible that they have to go on suffering in the nursing home. But with younger people, this is very, very difficult. I try to keep them alive as long as possible, but sometimes you have to respect. Det här är en väldigt svår situation. Det låter som någon som vill dö för att vara säker på att undvika lidande. Det lider inte just nu, men vill undvika det senare och därför vill dö. Vi får några sådana patienter. Ni kan till exempel googla Jacqueline Schenker. En kvinna som var rädd för att bli gammal. Hon ville inte åldras för hon var rädd för åldrandet. Och det är en väldigt svår situation att befinna sig i. Om det var så att det var kärnvapenkrig som hade utbrutit och jag visste att jag skulle dö på något hemskt sätt, så kanske, det är svårt att säga, men kanske skulle jag vara glad över att då kunna ha tillgång till natriumpentobarbital och kunna svälja det vid tillfälle. Och det finns ju människor som inte är sjuka, som inte står inför den här svåra situationen, som inte är sjuka men som inte vill bli gamla och inte vill drabbas av ålderskrämpor, hjärnblödning eller någonting annat, för att de är rädda för att de ska förlora sig själva. Och jag tycker det är synd att när det handlar om unga människor, när jag säger unga människor så menar jag 75 år eller kanske under 80 i alla fall. Över 80 så brukar jag inte ha någon instruktion, utan låter jag dem få göra som de vill. För att om de senare skulle få en stroke eller drabbas av någonting annat på vårdhemmet, så är det jag som är ansvarig för att förlänga deras lidande. Men med yngre personer så tycker jag att det är en väldigt svår fråga. Jag försöker att hålla dem vid liv så länge jag kan, men man måste man också respektera deras önskningar. Gabor har en kort kommentar på det också. Gabor has a short comment on that. Yeah, well, a supplementary question. Thank you very much. Jag kan säga det på svenska, för översättningen är bättre än min engelska. Du översätter bättre. Jag vill då tillfråga. Dr. Freisig säger att hon själv skulle kunna tänka sig en situation att hon har en liten en ampull med den här medicinen eller giftet till hands i den situationen som jag då spekulerade om. Men varför ska inte andra människor kunna få ha den lilla ampullen till hands? Varför bara läkare? Tack. Well, I'll have a little follow-up question or a supplemental question for that. I'll say it in Swedish and the interpreter can translate.
Dr. Preisser, you say that you could imagine a situation where you might want to have access to an ampule or a little vial with the medicine or the poison. But why should not other people be able to have that on hand as well? Why only physicians? I am fighting for the legalization everywhere because I want everybody to be able to have access to this medication. It is a very dangerous medication to just have it in your hand. Two-thirds of the people who have the green light die a normal death. What happens to the medication if these people have the medication at home? I do understand it would be the most beautiful thing to just have it and can take it whenever I want. Then I have a quarrel with my husband and I'm angry and I have this little thing in my cupboard and I will take it unreflectedly. And I think this is no good. It's not good to have such a medication at home. Too many people will take it unreflectedly and too many people will die. And then this little thing is somewhere at home. And this is very, very dangerous. This is why I don't like it. I like people, for example, to have it at their doctor's home. And when they want it, they have to go and talk to their doctor one last time and then take it. But at least they talk again to somebody else. I don't know if you can understand that. Nej, alltså jag kämpar för att en legalisering av dödshjälp ska realiseras överallt. För jag vill att alla ska ha tillgång till den här typen av medicin. Men det är en väldigt farlig medicin att ha till hands. Två tredjedelar av dem som vi ger grönt ljus dör en normal död. Vad skulle då kunna ske om de hade den här medicinen till hands hemma? Jag förstår att det skulle vara fantastiskt att kunna ta den precis när jag vill. Men säg att jag har grälat med min man och jag mår väldigt dåligt och har tillgång, enkel tillgång till den här medicinen. Och jag tar den utan att tänka efter. Det skulle inte vara bra att ha dem hemma, tror jag. För många skulle ta dem i obetänksamhet. Och dessutom så är det väldigt farlig medicin. Och det finns en risk att andra skulle kunna komma åt den. Jag skulle hellre vilja se att de har tillgång till den här medicinen hos sin läkare. Och när de vill kunna ta den så ska de kunna tala med läkaren innan de tar beslutet. Men då talar de i alla fall med någon annan, en tredje part, innan de beslutar sig för att ta den. Tack. Staffan Danielsson är nästa person att ställa en fråga. Thank you. Staffan Danielsson is the next person. En kort fråga. Även jag uppskattar Schweiz-modellen och Oregon-modellen, att man själv intar medlet. Men det helt avgörande är ju att det är min yttersta vilja, enligt de regler som finns, att jag har rätt att kunna få det här medlet. Är det ändå inte helt underordnat om personen själv eller läkaren öppnar införseln av medlet i blodet? Är inte läkaren på sitt sätt lika delansvarig vare sig personen gör det eller om han själv hjälper till med det? I will have a brief question. I also appreciate very much the Swiss and the Switzerland and Oregon models in that the patient ingest the substance themselves. But it is crucial, after all, that it is my will, my ultimate will at the end of the day, that I have the right to take this substance. So is it not subordinate or irrelevant whether the doctor or the patient actually administer the substance itself? Is the doctor or the physician not equally responsible, irrespective of whether it's the patient that opens the infusion or the doctor? There is a difference. You have to do it in Swedish. No. No. I just, okay. You paused, so I thought, yeah. Sorry.
I do not really know whether there is a big difference. For me as a doctor, it is a big difference. If it is a big difference for the patient, it's just that I'm asking myself why the number in Switzerland is much lower than in the Benelux. I do not know the numbers in the percentage in Canada. That would be interesting because they have also euthanasia. It's all about the decision of the patient, and it must only be the decision of the patient, but the doctor is following the guidelines. So he makes sure that it is well reflected and that there is no depression, that the person is of sound mind. So I do not want anybody to die too early, unreflected. And I also like to make people speak about it to their family members. A lot of people think that they will hurt their family members. They can't speak to them about the wish to die. But there is a difference between suicide and assisted dying. Suicide leaves the family members back with a lot of questions. What did I do wrong? Why didn't he tell me? And we have so many good experiences with assisted dying when family members come. Once we had 21 people at a assisted dying. And if somebody wants to be all alone, that's okay, but they should speak to their family members before. This might not happen or will not happen the same if everybody would have it at home. Jag tycker att det finns en skillnad där. Jag vet inte riktigt om det är någon stor skillnad. Men för mig som läkare personen så känner jag att det är en avgörande skillnad. Om det skulle vara en stor skillnad för patienten vet jag inte. Men jag frågar mig om varför antalen i Schweiz till exempel är så mycket lägre än vad de är i Benelux. Jag känner inte till siffrorna för Kanada där de också tillåter eutanasi. Men det här är patientens beslut. Det ska endast vara patientens beslut. Och läkaren ska se till att de följer riktlinjerna. Det ska vara väl genomtänkt beslut. Det ska inte finnas någon depression och personen i fråga ska vara känna sinnesfulla bruk. Jag vill inte att någon ska dö för tidigt utan att först tänka över det hela. Och jag vill att fler personer ska tala med sina familjer. Många tror att de inte kan tala med sina familjer. Att de skulle såra dem om de talade om dödshjälp. Men skillnaden mellan ett självmord och dödshjälp är ofta att självmordet ger upphov till en massa frågor hos familjen som blir kvar. Vad har vi gjort fel? Varför har personen inte berättat någonting om det här? Istället har vi betydligt bättre erfarenheter med dödshjälp där familjen är informerad och ibland närvarande. Vi har haft tillfällen där 20 familjemedlemmar har varit närvarande. Och även om man kanske vill dö ensam så tycker jag det är viktigt att man talar med familjen om det här beslutet. Och det skulle nog inte ske om alla hade tillgång till den här medicinen hemma. Tackar. Alexander Johansson har en fråga i chatten igen. Ser du den PM klockan 11:02? Alexander Johansson has another question in the chat here. När du bistår med dödshjälp, vad skriver man då på som dödsorsak på dödsattesten? So when you provide assisted dying, what will be written as cause of death on the death certificate? Nothing. Anything. In Switzerland, you're not allowed to write the cause of death. Some people have an insurance, and the insurance wants to know the cause of death. In that case, we have to write heart failure, caused by intake of a deadly dose of sodium pentobarbital. But there's nothing written on the death certificate, on the international one. Vi skriver ingenting. I Schweiz så skriver man ett ut dödsorsakerna i dödsattester. Vissa personer har en sjukförsäkring och då vill försäkringsbolaget veta vad dödsorsaken är. Och då skrev vi att det var hjärtstopp på grund av intag av en dödlig dos av natriumpentobarbital.
Men man skriver inte någonting på dödsattesten, inte de internationella dödsattesten. Tack. Och så nästa som har riktat upp handen är Stellan Belin. Stellan Belin, so next person to raise their hand. Ja, tack så mycket. Jag blev nyfiken på det här Life Circle med de här personerna som kom hem till de äldre och vill jag veta lite mer om dem. Är det frivilliga? Är de anställda och den boende? Eller hur fungerar det? Tack. Yes, thank you. I'm curious about this work that Life Circle performs about the people coming home to the elderly. How does that work? Are these employees? Or are they volunteers? How does it work? If you could elaborate. If you need somebody for maybe an hour or 2-3 hours, then they are. We have for every village volunteers. Some people ask for maybe 10 francs, 5 francs an hour. And if you want to have somebody who is living with you for 24 hours and they are doing the cooking, shopping, cleaning, everything, then they are paid by the month. Det beror på det, om man kanske vill ha någon som man träffar en timme eller två till timmar per dag, då har vi frivilliga som kan bistå med det i varje stad. Och en del ber kanske om 5 eller 10 franc per timme. Men om man lever hemma hos någon dygnet runt och hjälper till att laga mat och städa och så vidare, då är man avlönad månadsvis. Tack. Nästa person som vill veta är Rolf Alsen som inte lyckas räcka upp handen men har en fråga som man kan ställa. And the next person is Rolf Alsen. He couldn't raise his hand, but he has a question to ask. I'm not able to raise my not on the screen. let me just very quickly return to this seemingly abstract question of the difference between euthanasia and assisted suicide. It seems to be it could look like a very abstract question, but of course it's of major practical importance. And it is discussed and discussed and discussed among philosophers. Many of you know that already, even better than me. And it seems to me that this is a very important question. If we are to judge whether we should support the Canadian Benelux model or whether we should support the Oregon Swiss model. And I think that Erika has given some arguments in favor of actually the assisted suicide model. There is whether we think it is philosophically solid or not, there is a practical psychological difference of great importance for physicians, for relatives, I think, for patients, between the act of giving a lethal injection and the act of giving over the drug to take. And maybe the slippery slope in Netherlands is an expression of that. Maybe, I say maybe because I don't know. Nobody really knows whether it's a true slippery slope or not. Oh, sorry, PM, I was too long there. No, it's all right. Jag skulle vilja återgå lite snabbt till den här synbart abstrakta frågan om skillnaden mellan dödshjälp och eutanasi. Den kan verka något abstrakt, men jag tror att den är väldigt viktig. Och den debatteras ju väldigt intensivt, som flera av er känner till och är mer medvetna om än jag. Det verkar vara en väldigt viktig fråga huruvida vi ska stödja modellen i Beneluxländerna och Kanada eller om vi ska gå med den schweiziska modellen eller Oregon-modellen. Och Erika har ju givit oss några väldigt goda argument för dödshjälp här. Det finns ju en praktisk och en psykologisk skillnad emellan de två för läkare, för släktingar, familjemedlemmar och för patienten själv. Mellan att ge eller administrera en dödlig injektion och enbart tillhandahålla medicinen för patienten att göra det. Kanske finns det ett sluttande plan här. Jag vet inte det. Jag vet inte om det är någon som vet det. There is one big problem between euthanasia and assisted dying. As you know, in the Benelux, it is okay
to give assisted dying to somebody who is not of sound mind anymore, but who has written in the living will that he wants to be euthanized if he doesn't recognize his family members anymore with dementia, for example. In that case, we cannot help with assisted dying. But my problem is that I do not want to kill a person who does not take responsibility himself. If somebody is suffering from dementia, he must go early enough to still take responsibility himself. He can do it. Ja, det finns ju ett stort problem i den här skillnaden mellan de två, eutanasi och dödshjälp. I Benelux till exempel så är det okej att ge dödshjälp till någon som inte längre är vid sina sinnesfulla bruk, men som har skrivit i sitt testamente att de vill få eutanasi om de inte längre känner in familjemedlemmar, till exempel på grund av demens. Och i sådana fall kan inte vi bistå med dödshjälp. Men mitt problem är att jag vill inte heller döda någon som inte kan ta ett ansvarsfullt beslut om det hela på egen hand. Så om någon får demens så måste personen i fråga se till att göra någonting tidigt under den perioden då man fortfarande är vid sina sinnesfulla bruk och kan ta ansvar för sina handlingar. And my mother died when she was still very young by a brain hemorrhage. So my biggest fear is that I would have a brain hemorrhage or a big stroke and lose my mental capacity. I know then nobody would be able to help me. But then again, when I'm not of sound mind anymore, I hope I will not suffer. I will be not really there anymore. So maybe it's not all that bad if I have to then be in a nursing home. But that is something that I have in my living will. If ever euthanasia is allowed in Switzerland, I want to be euthanized when I lose my mental capacity. So you see, I'm chicken. I don't want to kill anybody, but I'd like to be killed if I'm not of sound mind anymore. I'm sorry, but I'm human being. Ja, och jag skulle säga också min mor dog när hon var väldigt ung av en hjärnblödning. Så jag har en oerhörd rädsla för att drabbas av hjärnblödning, en kraftig stroke och kanske förlora helt min mentala kapacitet. Men om jag inte längre är med mina sinnesfulla bruk så kanske är det så att jag inte heller lider då jag inte är riktigt närvarande. Och då kanske det inte är så illa att bo på ett vårdhem. Men jag har skrivit i mitt testamente att om eutanasi blir lagligt i Schweiz så vill jag använda mig av det om jag skulle förlora så att säga min mentala kapacitet, men det skulle vara mina sinnesfulla bruk. Så jag är en fegis egentligen. Jag säger att jag vill inte döda människor, men jag ser gärna att andra gör det mot mig om det skulle vara nödvändigt. Men jag antar att jag bara är mänsklig. Tack så mycket. Ellis har nästa fråga. Ellis, ja, next question. Du frågade varifrån var i Kanada, och då kan jag svara på det. Det är 2%. Yes, you asked what the numbers were in Canada, and I can answer that. It's 2%. 2%? Yes, and the numbers in Benelux are not similar to each other. In Belgium, the most recent figures are 2.4%, and in Holland, 4%. So there's an enormous difference between those two countries in the statistics. And then after translation, I would make one more comment. Ja, och dessutom så är inte situationen samma i alla Benelux-länder. I Belgien till exempel är siffran 2,4% och i Nederländerna är den 4%. Ja. So it may have to do with different cultural differences, also how long there's been this possibility. I would comment also, you mentioned earlier that 2/3 of the people that you have approved for assisted dying die natural causes without having assistance. Part of that reason for that very high number may be because of having to travel to Switzerland and the difficulties involved in that. In Oregon, more than 1/3 of the people who are given
the right to have assisted dying and given the medication don't ever take it. So it's also a great proportion who have the peace of mind that they have the medication available if things should really get bad enough. Many of them die of other causes before needing to take it. Mm-hmm. Så att det här kan ju ha att göra med kulturskillnader och hur länge det har varit, hur länge man har haft tillgång till, hur länge det har varit möjligt att använda sig av det. Och du säger också att 2/3 av dem som ni ger grönt ljus för att använda dödshjälp dör en naturlig död. Och en anledning till det kanske till ganska höga siffran är att man måste resa till Schweiz, vilket kan innebära vissa problem. I Oregon så är det en dryg tredjedel som inte tar den här medicinen utan istället är trygga i vetskapen om att de har tillgång till den här om det skulle visa sig att situationen blir illa nog. The percentage that we see that only 1/3 takes the medication, 2/3 die a natural way, this is not concerning foreigners. This is concerning mainly Swiss people and the big organization Exit in Switzerland, who has 160,000 members. They say the same, they have the same experience. Okay. And in Oregon, I think it is also a little bit special, isn't it, that they are still having this 6-month life expectancy? Yes. So these are people who are extremely ill. I could just add that in the changes... Ursäkta, jag kan bara ta den tolkningen först för de som inte talar engelska. Procenten som vi ser är den här tredjedelen och 2/3 som inte använder sig av det. Det gäller inte utländska medborgare, det gäller schweiziska medborgare endast. Och Exit, som är en organisation i Schweiz som har 160 000 medlemmar, har samma erfarenhet om. I Oregon är det ju lite speciell situation, för de har väl fortfarande kvar den här regeln om att man ska ha 6 månader kvar att leva. Så det rör sig om väldigt, väldigt svårt sjuka personer. Varsågod. And then I should just add that in the new legislation that was just approved in Canada last month, they're taking away the requirement that there be this predictable period within 6 months that one is going to die. And another measure that they haven't agreed on yet, they're appointing a special commission to consider it during the next 2 years, is this question of an advance directive. If one loses his capacity, if they have given an advance directive or not. Because that's a very sensitive issue. And so they're going to appoint a commission with physicians and psychologists and other experts to consider this matter further. Också när det gäller Kanada vill jag bara tillägga att det är en ny lag i Kanada som antogs förra månaden där man tar bort det här kravet på en 6 månaders period där man inom vilken man förväntas dö. Och ytterligare en åtgärd där man inte kom till något beslut utan när man valde att tillsätta en kommission under 2 år. Det gäller det här att man i förväg kan ta beslutet och upprätta direktiv för dödshjälp om det skulle komma till en viss punkt. Och det är en väldigt känslig fråga. Och den här kommissionen med läkare, psykologer och andra experter kommer att överväga den under 2 års tid. I have a very close friend in Canada, the most forward doctor of assisted dying, Ellen Wiebe. And I was holding a speech 3 years ago in Vancouver about assisted dying. And I think Canada is doing a very, very good work. They have the university behind their back and we have the public prosecutors behind our back. That's a very big difference. Jag har en mycket nära vän i Kanada, en av deras mest progressiva läkare i den här frågan, Ellen Wiebe. Jag höll tal i Kanada nyligen om dödshjälp och jag tycker att de gör väldigt gott arbete där. De backas upp av universiteten där i den här frågan, medan de här i Schweiz motarbetas av åklagarkammaren. Tack så mycket. Nästa person som vill ställa en fråga är Staffan Bergström. Thank you. Next person to ask a question is Staffan Bergström. Jag skulle vilja veta, tala om legala aspekter i Schweiz. Vi har hört att
kandidater som är svårt sjuka som har fått tillstånd att komma till Dignitas eller Life Circle när själva dödsfallet har skett, då måste man vänta på att någon legal auktoritet, polisen eller någon annan, kommer till stället där man dör. Yes, I'd like to know about some of the legal aspects of assisted dying in Switzerland, because we've heard that candidates that are severely ill who travel to Dignitas or to Life Circle to request assisted dying, once they have died, they must then wait for some legal authority, a representative of the police or some other body, to arrive, to come to the scene. Well, in Switzerland, we have a special law which says assisted dying is an unnatural death, which is right. And every unnatural death must be investigated as a murder, which means that after the assisted dying, we need to call the police. And in the beginning, we had about 10 to 15 people coming, officials. And now they reduced, so there's only one policeman and a coroner. The coroner is doing examination of the body to make sure there are no signs of strangling or suffocating or of any signs of murder. It takes about an hour, maybe 2 hours, if they come late. But it is not a big thing anymore, and I do hope that in a short time, I do hope that they will even stop the coroner to come. So only the policeman would come and have a look at the paper at the person who has died, and then say it's all okay and you can go on like a normal death. I do not know in the Benelux states, the papers have to be handed in afterwards to a committee. I rather have the policeman who is educated in this matter, and then it's all finished right after the assisted dying, and you don't have to wait and hand in papers. Yeah, I Schweiz har vi en särskild lag som säger att dödshjälp är en onaturlig död, och det stämmer ju till fullo. Och samtliga onaturliga dödsfall måste utredas som mord. Så vi måste ringa polisen, och i början så rör det sig om kanske 10-15 poliser som kom till platsen. Nu så är det endast en polis och en rättsläkare som kommer, och de undersöker kroppen, rättsläkaren undersöker kroppen för att försäkra sig om att personen inte har strypts eller kvälts till döds, eller att det inte finns några andra tecken på mord. Det tar ungefär en timme eller kanske två om de kommer sent, men det är ingen stor sak längre, och vi hoppas att inom kort så kommer de inte heller att behöva skicka någon rättsläkare, utan endast en polisman som då kontrollerar dokumentationen från den döde och kan bekräfta att allting är i sin ordning, och vi kan då kategorisera det som en normal död. Nu vet jag inte hur det är Benelux, om det är dokument tror jag där som man måste skicka in till en kommitté efteråt. Och då ser jag hellre att man har en polis som kommer till platsen direkt och som har utbildats i de här frågorna, så att man är klar omedelbart efter dödshjälpen och inte behöver vänta på någon pappersexercis. En kort follow-up-fråga på det, Erika. Jag undrar om hur mycket av den legala exercisen eller pappersarbetet, byråkratin, som överlämnas till polisen innan. Hur väl känt är fallet för lokal polis innan, och vilka papper måste ni lämna till polisen för att, så att säga, definiera att alla villkor är uppfyllda och så vidare? A short follow-up there, please, Erica. I wonder how much of the legal paperwork that is submitted to the police beforehand, how well informed is the police, the local police, about what will happen?
And what documents would be required to submit to the police in order to confirm compliance with the guidelines and the law? There must be a short letter from the person who wants to die, explaining why he wants to die. A medical record from the any doctor who has been treating the person. And then with Eternal Spirit, we have two doctors from Switzerland who are also writing a report. And the person who wants to die must sign a paper which tells that he wants to do it that day. These are about the papers that have to be there for the police. And the police will not have the papers before the assisted dying has been executed, because there's another Swiss law which says if the police knows that there is going to be somebody who kills himself, the police must come and stop the suicide. So they accept assisted dying, even though it's judged as a suicide, even though the law says the suicide must be stopped by the police. So this is why we are not allowed to tell the police before. Only afterwards we call the police. Ja, alltså vi måste ha ett kort brev från personen som vill dö som förklarar anledningen därtill. Vi måste också ha en anamnes eller medicinska journaler från samtliga läkare som har behandlat den här personen. Och dessutom två läkare från Schweiz som också skriver en rapport. Sedan måste personen som önskar dö skriva under ett dokument eller underteckna ett dokument samma dag som dödshjälpen ska administreras. Och det här är de dokument som måste finnas på plats. Polisen får inga dokument innan det hela sker, för att det finns en annan schweizisk lag som stipulerar att om polisen känner till att någon kommer att ta sitt liv, så måste polisen ha en skyldighet att stoppa detta. Så de accepterar dödshjälpen även om lagen säger att självmord måste stoppas om de känner till det innan. Så av den anledningen får vi inte säga någonting till polisen innan det sker. Tack så mycket. Tiden börjar rinna ut. Adam Westerberg, om du har en kort fråga så hinner du ställa den. Sedan måste vi avrunda för idag. Thank you very much. We are running out of time. Adam Westerberg, if you have a quick question, please feel free to ask it. But after that, I think we will have to conclude our proceedings for the day. Jag ska ställa min fråga på svenska den här gången, för jag är inte säker på exakt hur jag ska formulera mig på engelska. Det är ju så att det finns ju folk som har väldigt, vad ska man säga, dödliga men ovanliga sjukdomar som kanske inte finns i vissa delar av världen. Hur gör ni medicinska bedömningar gällande dessa sjukdomar om era läkare i Schweiz inte har kännedom om de sjukdomar som ni kanske stöter på när ni träffar folk som vill ha dödshjälp utifrån sina medicinska åkommor? Yes, I'll ask this in Swedish because I'm not certain precisely how to word it in English. Because there are some people who may have a fatal but unusual or rare disease, a disease that might not exist in certain parts of the world or only exist in certain parts of the world. How do you assess such diseases if your physicians in Switzerland have no knowledge of them, if someone were to request assisted dying based on suffering from such an illness? That is going to be difficult. We do need the reports from the doctors from the country where the person lives. And if these doctors know the illness, I think our doctors should know them also, or should be able to read about that illness. If the illness isn't known at all,
I think the only possibility to help this person would be to send him to a psychiatrist to make sure that he's not suffering from any psychiatric illness nor depression, and that it is not a psychosomatic illness. But that would be almost impossible to get assisted dying with this kind of illness. Almost impossible, you said. Almost impossible. Ja, det här blir väldigt svårt. Vi behöver i så fall intyg eller rapporter från läkare i det land som de kommer ifrån, om de här läkarna då känner till den här sjukdomen. Och om de känner till den, så bör ju även våra läkare ha möjlighet att kunna göra efterforskningar och läsa mer om den. Om den är helt okänd, så tror jag att den enda möjligheten att hjälpa en sådan person är att se till att de får en psykiatrisk utvärdering för att försäkra sig om att det inte lider av någon psykisk eller psykiatrisk åkomma eller kraftig depression eller något annat psykosomatiskt. Men jag skulle säga att om den är helt okänd, så är det närmast omöjligt att kunna få dödshjälp. Tack så mycket. Innan jag ger sista ordet till Rolf Alsén, så tänkte jag bara säga att de som lyssnar här och är med i föreningen RTVD, vi ska ju ha årsmöte snart, och till dess så ska vi alltså stänga ner det här mötet och öppna ett separat möte som har en annan länk. Så nu skulle jag vilja att Rolf avrundar. Yes, thank you. Before I hand over to Rolf Alsén for some closing words, I'd like to tell everyone who's listening, who is a member of RTVD, that we will be holding our AGM after we close this meeting, and we will open another link in order to do so. So with that, I'll cede the floor to Rolf Alsén. Well, I start in English and then I will turn to Swedish rather quickly. First, Erika, thank you very, very much for your presentation. It's been very informative. For myself, I must say I'm impressed how well reflected you are in your work. I dare say that this presentation has also been hopeful for us. I think we have learned things that are valuable for us in our continued work to allow people to have this choice. Mm-hmm. So thank you very much for being with us. It's 15 hours. Thank you so much. Jag börjar på engelska för att sedan avsluta på svenska. Till att börja med, Erika, så vill jag tacka så mycket för din presentation. Jag är imponerad över hur effektivt ni arbetar med den här frågan. Och jag vågar nog säga att den här presentationen har varit ganska hoppfull. Det har lärt oss väldigt mycket som är värdefullt i vårt fortsatta arbete för att verka för att människor ska ha ett val. Jag vill också tacka dig, PM Heinemann, för den utsökta tolkningen du har gjort. Mycket imponerad, tycker jag. Tack er allesammans som har lyssnat. Ni som har ställt frågor och ni som inte har ställt frågor. Jag hoppas att det här har varit en meningsfulla 2 timmar denna lördag eftermiddag. Och som precis som Filip sa, om en halvtimme så samlas gommet av oss med medlemmar och vill delta i årsmötet. Och då måste ni gå ut ur mötet och länka in igen. Tack så hemskt mycket allihopa. And thank you, all of you who listened and who asked questions, and also you who did not ask any questions. I hope this were two very meaningful 2 hours on this Saturday afternoon. And as Philip said, in half an hour, the AGM will start. And for that, we need to leave this meeting and click a different link. Thank you very much. Thank you. Tack så mycket. Thank you. Tack så mycket allihopa. Tack, Philip. Thank you for inviting me. Pleasure working with you, Erika. Thank you. And good luck. Good luck to you. Bye. Thank you. Cheerio, everyone. Ett nöje att få jobba med. Ja, detsamma. Lycka till årsmötet. Tack, Philip.